Shuffle up and deal. Let's go. Har du inget cash du ska spela poker? Ja, men du vet alltså, det där. Fan, det är poker som pågår alltså. Ja, det är med cash nu. Alltså, komma hit utan cash till pokerkväll. Ja, det är oklart. Jag hade damen där. Jag hade damen där. Men jag tänkte jag väntar in. Kassören har pengar. Fyra händer klarar han av. Vem ska jag köpa? Tolka. Kassören, vad är det som händer? Jag köper in mig. Tydligt svar. Hej Tolka, skomakarens barn. Johan, om du kan låna. Jag kör med degen. Alltså, kan du sortera upp dina marken här? Ja, jag har sorterat upp dem. Och så nickar du inte snacka. Tack. Du är underryggan. Prata. Nej. Jo. Det är inte för att agera. Så stampa. Ja, men då kommer vi att tvångsfolder dig. Håll, ekvart. Åh, för fan vilket tråkigt. Floppa bra. Herregud, vad tråkigt. Så Nicky, du kör allt. Ja, typ bara... Helt normalt spel. Ja, jag glömmer det. Ekvart börjar se tunt ut på din... Nej, de har mina vita där. Han var tung! Han har mest marker av alla. Utan Securitas bil här för fan, Ekvart. Jag slängde en lapa. Vänta. Vad är upplägget av det här nu? Jag har en slängt en dam så det finns ett kort i leken. Fan vad skönt att höra dig. Ja, den kan komma dig kvar. Men du låg kvar. Du får kvar dig kvar. Du måste... Hade du inte kvar i tre? Vad är det som händer? Burn! Oj. Du burn! Burn! Party over. Vi börjar. Ja, det är slut. Bra. Analys av dagens spel. Ja, men det var riktigt bra. Jag tycker att vi hade ett trevligt bord där på sen eftermiddagen. Sen så är det stökigare och stökigare ju längre kvällen ner. Men det har varit superbra. Man har lärt sig mycket under kvällen. Det har många duktiga spelare. Tolga, Mehmet, fått liksom Simon också. Simon har varit väldigt... Nickeberg, väldigt oberäknelig. Så det har varit en bra kväll. Man har lärt sig mycket. Lärorikt, absolut. Thank you.